Vi ska prata om pengar. Jag har en plånbok. I plånboken har jag pengar. Pengar. Pengar kan vara sedlar eller mynt. Vad betyder sedlar och mynt? Sedlar är pengar i papper. Till exempel en 20-lapp, en 20-kronors sedel, en 100-kronors sedel heter en hundring. Den här gula sedeln heter 50-lapp. Det är alltså en 50-kronors sedel. Den här sedeln heter en 500-ring. En 500-kronors sedel heter alltså en 500-ring. Sedan har vi i Sverige också en 1000-kronors sedel. Den heter en 1000-lapp. Så sedlar är pengar av papper. Det finns 1, 2, 3, 4, 5 olika sedlar. En 20-lapp. En 50-lapp. En 100-ring, en 500-ring och en 1000-lapp. Det är sedlar. Pengar i papper. Sedan har vi mynt i plånboken. Mynt är det här. Till exempel en 5-krona. En 1-krona eller en 10. Det finns alltså 3 olika sorters mynt i Sverige. En 5-krona, en 1-krona och en 10. De heter mynt. Hur betalar du? Betalar du med kreditkort eller kontant? Det här är ett kreditkort. Jag säger, jag betalar med kreditkort. Det här är pengar. Sedlar och mynt. Jag säger, jag betalar kontant. Så med kreditkort eller kontant kan jag betala. Här är några viktiga verb som vi behöver när vi köper och säljer saker. Till exempel kosta, kostar, kostade. Vart kostade? Betala, betalar, betalade. Betalar du kontant? Växla, växlar, växlade.
Kan du växla en 500-ring? Får, fick. Du får pengar tillbaka. Det var lite om svenska pengar.